Idag har jag ordnat så att min pappa ska få träffa Sara, som hon heter. En av ambulanssjukvårdarna som var med och räddade livet på honom. Jag vet inte hur min pappa kommer att reagera. Ja, det värsta som skulle hända, det är väl att pappa blir arg och går därifrån. Ibland blir det så efter stroken. Det är hjärnskadan som har gjort honom så. Klockan var ungefär 22 på natten. Då ringer min telefon. Och då visste jag på en gång att pappa hade fått en stroke. Nu känns det bättre, va? Ja, vad bra. Det som fortfarande finns kvar, det är att han har drabbats av afasi. Det här är ju en filmstjärna. Den här stolen. Den hästen? Ja. Fortfarande idag så förstår han inte hur svårt sjuk han var och är. Han fick en hjärninfarkt. Och då börjar hjärncellerna så småningom att dö. Och det är därför tiden är så viktig. Hej! Hej, hej! Vad trevligt. Här är Sara. Hej, hej. Sara. Hej, hej, hej. Trevligt att träffas igen. Ja, tack så mycket för det. Som jag minns det så fick vi ett larm då om att det var en man som troligtvis har fått en stroke. Okej. Okay. Så vi sätter en nål på dig och tar lite blodprover och sånt för att det ska vara klart när man kommer in till sjukhuset. Och när vi kommer till lasarettet så står det ett team och väntar på dig. Och då så påbörjades det här trombolysen som är ett dropp och det pågår i en timme. Okay. Sen efter en halvtimme så börjar vi känna att pappa börjar röra sig och det var helt fantastiskt. Ja, det var helt fantastiskt. Ja. Det är jätteroligt att se dig stå så här idag. Du kanske kommer ihåg mer när du träffar Sara. Ja, jo, jag gör ju det. Det kommer automatik, så det ligger nog bakom i skallen. Det sjunker in mer och mer nu. Vad är egentligen han har varit med om? Jag gjorde så att jag kunde överleva. Det känns helt fantastiskt att man har kunnat vara med och påverka det. Även om det är mitt jobb och så har jag ändå kunnat vara med och se till att han får leva vidare. Och forskning är ju otroligt viktigt. Och det är väl det som har gjort att vi har kommit så långt idag med vår strokeprocess. Och som kan rädda fler liv. Mm. Så är det. Så vi får krama. Det får vi göra. Ja, tack så mycket. Tack, tack. Nu får ni också krama. Skönt att ni finns. Man såg verkligen hur pappa uppskattade det här mötet. Tack för det. Jag är otroligt tacksam till att Hjärnfonden bidrar så mycket till hjärnforskning. Utan pengar så kommer inte forskningen framåt.